den här videon. Och först ut är Elliot Sandberg som också har en YouTube-kanal om just aktier. In och kika på honom, jag tycker han slänger upp mycket bra content där. Ja, pressen är på och idag ska vi titta på min utveckling i mars, även månaden innan. Vad har jag gjort i min portfölj, delvis på grund av era kommentarer. Och sen då titta på lite innehav. Kommer gå hyfsat fort idag, vi har inte jättemycket att prata om. Och jag har en pastadeg som är redo för att ätas. Så om vi börjar med att bara titta lite snabbt på min månad då. Upp 6,9%, 7% om man vill vara optimistiskt kaxig. Månaden innan 19%. Och det är jättebra siffror. Kan man göra det varje månad tar det inte lång tid innan man är mångmiljardär, nästan oavsett vad man börjar på. Men det här är ju inte hela sanningen. Jag vill ju förstås vara helt transparent med er och inte få mig att verka bättre på att investera än vad jag är. Så tittar man tillbaka på månaden innan det, alltså början av året, så följer jag ner kraftigt mer än börserna. Mycket på grund av Tesla bland annat. Så de här 19% var ju i praktiken snarare en återhämtning än utveckling. Och sen har jag ju mer eller mindre hängt på börsen efter det då. Tesla är ju den som har dragit tungt i portföljen. Egentligen, tittar man här, så ser det ut som att jag har ganska mycket. Men i grund och botten, förutom mitt indexspar som jag dollar cost averagear varje månad, så är det mesta egentligen krypto och Tesla. Så det är de två som styr min portfölj. Jag har även lite annat. Men det jag har gjort som är skillnad till förra gångerna är dels att sålt av lite krypto. Inte för att jag tror att vi har nått en topp nödvändigtvis den här cykeln. Men dels för att vi kanske är inför en lokal topp och för att vi kan ju ha nått en topp. Även om jag inte tror det. Man ska ju inte bli för naiv där. Och säljer man lite så kan man ju dels köpa tillbaka om man kommer ner. Jag kan även använda dem privat. Till exempel om jag flyttar eller någonting som potentiellt är på gång också. Så det är mer personliga omständigheter där. Hur som helst har det gjort att vi nu är uppe i ungefär 20% cash. Lite mer faktiskt. Förra gången var vi 15% och innan det var vi typ 0%. Så jag har tagit av lite risk nu. Ska vi titta mer på senare. Går vi tillbaka hit då. Och bara gå till nästa flik så kan vi jämföra mot andra. Det tycker jag är extremt intressant. Speciellt förstås när man är på rätt sida av det här. Ligger över både snittet. Jag tror ju inte nödvändigtvis att du som tittar på det här utgör snittet. Kanske investerar ni lite mer risk eftersom att ni är intresserade på finans-YouTube. Vilket kan göra att ni presterar bättre när det går bra och sämre när det går dåligt. Eller så är ni helt enkelt bara skickligare investerare som tar det här mer på allvar. Även månaden innan låg vi lite över de här snitten. Det är kul att titta på för alla, se sina grejer. Kan även om man klickar vidare se i pengartermer då. Om vi går lite till teknisk analys då. Bitcoin står inför en halvering. Det är inte många dagar kvar nu. Drygt 2 veckor eller något sånt. Det brukar ju ofta sammanfalla med någon form av mitten av cykeln. Ofta lite tidigare. Om vi går in och kollar på hur det har sett ut efter en sån här halvering. Kan vi se att det är sällan vi har legat på minus. Vi har bara haft 3 halveringar hittills. Men de brukar vara en bit in i cykeln sådär. Det kan man också se om vi tittar på stock to flow. Den här har vi pratat om att den är hyfsat invaliderad. Just att vi låg över i första delen, mitten på andra och nu under. Så det är osannolikt att vi kommer helt plötsligt börja ligga på igen eller över. Tror jag. Men det vi fokuserar på här i alla fall är halveringarna. Vilket är de här strecken. Och då kan vi se att de har ju sällan prickat botten. Sällan prickat toppen. Inte alls förutom här var det någon form av lokaltoppen då. Även här argumenterbart. Men att vi har varit som mitt i vid starten på den här maniga fasen. Är det så den här gången? Kanske inte. Det finns mycket att säga. Vissa argumenterar ju att vi som ligger lite tidigt i cykeln mot vad vi historiskt har gjort. Vi har ju till exempel aldrig varit på en all time high vid halveringen. Alltså passerat den tidigare cykel all time highen. Men det har vi gjort den här gången. Så kanske är vi lite före och redan börjar närma oss en toppen. Vad vet jag? Därför jag säljer. Lite grann då förstås. Bearbetar vi oss neråt här i listan då så har vi en guld. Jag skulle gissa att det här inte är någon tittarfavorit. Men kan ändå vara kul att titta på. För vissa av er kanske. Cup and handle-formation brytit ut. Och potentiellt då skulle kunna gå ner för en återtest av utbrottsnivån. Nu har vi sprungit på så himla bra och verkar vara väldigt fundamentalt drivna. Så att anta att det här kommer hända kanske börjar bli mindre och mindre sannolikt ju längre vi går. Speciellt eftersom att vi drivs av fundamenta, samma som vi gör på till exempel Nvidia de här.
Det vi pratade om här är att vi har nått upp till någon form av potentiell toppen. Vi har nått här en FIB-nivå som skulle kunna vara hyfsat viktig. Blir rejectad där två gånger och nu bildar någon form av huvudskuldraformation. Axeln är ju lite hög, kanske ett kort huvud. Tittar vi på till exempel AMD är ju den här formationen mycket tydligare men ändå väldigt, väldigt lika. Om vi drar ut den då så ser vi här huvudskuldra. Så om vi gör en till någon form av högerskuldra då, och sen bryter ner genom den här nacklinjen, då skulle jag bli lite nervös i de här aktierna då, om man inte är långsiktigt, vilket jag vet många av er är. Och teknisk analys tar en ju bara så långt liksom. S5TV är på väg att bryta ner från någon form av högre bottnar vi har gjort. Den här brukar jämviktspendla och ofta sammanfalla med bottnar i aktiemarknaden. Gå in på S&P till exempel och jämför mot den här då. Så kan vi ju se ofta att bottnarna här ofta sammanfaller med någon form av lokalbotten. De händer ju rätt ofta, lika som bottnarna i börsen. Och sen även att topparna inte nödvändigtvis direkt behöver vara att man är överköpt, men att man kanske inte ska investera farmen och klumpsumman man fick precis då. Men som sagt, fundamental analys tar den ju bara så långt i makroekonomiska tider. Enphase, om vi tar bort den här för att göra det hanterbart att titta på igen då. Har vi tittat lite på. Jag är inte jätteinläst ännu, det här är en hyfsat ny aktie för mig. Men rent tekniskt gör vi någon form av kil här. Kan ju bryta upp och ner, jag har satt alarm på båda sidorna. Vi ligger nu på den här supporten. Skulle vi bryta upp är ju det ett utbrott positivt. Bryter vi ner och liksom håller den, validerar det utbrottet, så skulle jag kanske avvakta lite. Vi har haft en negativ trend, inte hängt med börsen. Samma som vi har gjort i Tesla. Och sådana aktier tycker jag generellt sett man ska passa sig i. Även om det tar emot lite att säga det i en favoritaktie så som Tesla. Tesla, bara för er som har missat den här tekniska analysen, kan ni ju se massa streck och hej vilt. Men summan av det här i alla fall är att det inte ser starkt ut, men att vi skulle kunna göra en botten här. Förstås, det kan vi alltid göra. Här, tre toppar, föll ner, gjorde botten på en tidigare botten. Samma här, tre toppar, föll ner och är nu på en tidigare botten. Sånt här brukar ju sällan följas exakt, utan snarare bara rimma. Men vi har även till exempel en undergående support, vi är ungefär vid en FIB-nivå också. Har den här supporten. Även som går tillbaka lite längre till toppar där borta. Men som sagt, det är fundamentalt. Och Tesla har ju kommit ut med nyheter. Ja, det är det de inte har. Men inofficiellt då har det ju pratats om nu att de har cancellerat Model 2. Gått all in på robotaxi. Vad tycker vi om det? Ja, jag tycker inte det är bra. Behöver jag tyvärr säga. Det enda bra jag kan se i det är vad mer kan nu gå åt fanders. Vi har Elon som har tappat fokus på Tesla, kör lite mycket på X och SpaceX istället. Bra för mänskligheten kanske, men inte toppen för oss aktieägare. Priserna har gått ner, räntorna är höga, konkurrensen i Kina kommer i kapp. FSD fortsatt fördröjd liksom, kommer ju liksom inte i fatt riktigt där. Och nu cancellerar vi även Model 2. På FSD som vi inte ens ännu har. Ja, så att det är ju, jag skulle säga att det inte är jättebra. Men som sagt då, kanske det är så mycket dåligt nu att vi, vad mer kan hända. Det är ju välkända sista ord då, men ja, får ta det för vad det är. Hur som helst, vi ska inte prata så mycket mer om det. Shoutout tillbaka. Nu är jag svårt att tro att många av er som tittar på mig inte tittar på han. Eller i alla fall gett han en chans. Här kan ni se lite mer detaljerat, lite längre också och mer fundamental analys. Så här visar jag lite han. Så får ni hålla utkik i veckan. Jag har planerat att göra lite roliga videos. Hålla lite koll nu när det är spännande tider på börsen. Med till exempel CPI, FOMC, meetings, minuterna där som kommer ut. Och även jobbrapporter. Och snart är det dags för rapportsäsong också för företagen själva. Så det är en spännande tid vi har framför oss. Spännande tid på börsen är liksom lite varken... Ja, det vet man inte, men varken kanske på topp eller botten. Eller så är vi det. Det är det som är så spännande. Också stort tack till Fredrik då. Jag uppskattar det här extremt mycket. Det är alltid kul när någon man har liksom sett upp till som mindre. Även delvis nu då, på många sätt. Som liksom
ja, validera den låter ju lite inte independent, men jag tror ni förstår vad jag menar. Hur som helst, får ni gärna prenumerera på kanalen, lämna en like och så ses vi i nästa video. Hej!